live. Hagge får kolla detta. Yes, kolla detta. Jag tror att vi ska sänka ljud ett snäpp till. Ja. Nej. Jo. Ja. Så. Jag säger till. Så. Vi börjar med det. Jag säger till om det är rätt. Om det är rätt. Nu ska vi se. Där har vi ut. Så. Där. Del 4. Vi är live i del 4. Vi är live i den del 4. Ja. Del 4. Jag ska stänga av den wifi. Jag har den wifi på, inte wifi på. Och vi pratar och pratar i mikrofon. Ja, nej men den låter bra. Låter mycket bra, då kör vi. Action Verge del 4 spelas av Fulspel. Hagge och Nicke, det är jag Nicke vid kontrollen idag. Förvänta mig kunna leverera bättre än senast, för ni som såg. Då fanns det vissa irritationsmoment. Och, oj. Det är den där uckena, 6 timmar 33 minuter. Då är vi typ halvvägs som vi sa, kanske ish. Item 27%, map 50% av kartan. Frågan, har vi fler områden att upptäcka? Säg någon. Hej. Ja. Hagge sköter public relations idag. Så skriv, så svarar han. Eller läser upp och vi svarar med munnen. Och här är vi. Och där har vi den. Och där har vi kloarmen på den cirkel. Ja, och den funkar. Nu kunde jag svinga den. Hur funkar den då? Varför kunde jag den svinga då? Det kunde jag inte förut, sa du. Nu släpper han ingenting. Nu släppte han. Men den släpper när du trycker åt sidan. Nej. Jo. Den gjorde inte det. Titta nu. Om jag trycker mot väggen. Då hoppar han inte av. Men trycker jag från väggen i frånskjutande läge. Kolla, det ska vi se. Va? Men du trycker åt vänster nu. Va? Ja. Ja. Men jag kan också om jag trycker till höger nu. Ja. Då studsar du. Ja. Ja. Och vänster då hoppar jag. Ja. Då är vi med. Ja. Och så hade vi bytt den vapen. Jag tyckte det funkade. Vars byter jag vapen? Där. På spaken. På vapensparken. Skjuter vi. Nu ska jag komma lite närmare så att jag hörs kanske. Ska vi. Var är vi på väg någonstans? Jag frågar. Vad har vi på väg här uppe? Har vi inte varit. Då går vi uppåt. Ja, gratis. Gratis health potion. Power nöd. En hel hearth. Whole piece of heart. Hearth. Oj, just det. Nu måste vi använda Swing It Magistern. Vare sig vi vill eller inte. Den är lite för digital. Eller, oj. Varför tog jag av dem där då? Så hoppa rakt upp. Ja. Rakt upp. Rätt upp. Och sen det är bra att använda den här L1. Ja, just när man ska wea. Typ när man ska skjuta iväg den där snett upp. Värt. Ska jag måste. Det borde finnas något vapen som kan äta av den där. Nu ställer du på mig. Ja. Vad skjuter du på? Den här som ger mig skada. Den där? Nej, den här. Larven. Är den där i skada? Ja. Ställ dig i den. Ja. Meo, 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 meo. Varför tror du inte på mig, Hagga? Ska vi göra så här och ska vi trycka på? Har du provat att glitcha den? Ja.
Tada. Det var sådär jag hade tänkt göra utan att visa dig att man tog skada. Mm. Just det, vi kan inte läsa det här andra vi har fått va, på Strange Language. Mm. Second iPad. Tappar jag mina tentakler för din skull. Mm. Varför kan man gå in här? Det undrar jag. Mm. Det var mycket bra fråga, tycker jag. Det finns ju sån här svart soda här. Svarte soda. Svarte Sudan. Nu om Hagge hade spelat hade han prompt gått in där till höger. Mm. Så att vi behöver gå in där till höger. Jag måste tro att jag gör så här. Har du provat att glitcha dem? Ja. Varför finns det där biten? Ja, det är för precis. Att man ska gå in dit. Och bli fast. Och varför är det en fiende där när man inte behöver liksom attackera dem? Ja. Det är mycket frågor. Få svar. Men det är för att det ska kännas som ett open world-spel och inte som en rail shooter. Ja, kanske. Funkar skitbra. Nu är vi på väg. Fan. Nu är vi ovanpå. Wow! The brain. Den där vill jag ju inte ens... Jo. Den är inte farlig. Vänta med den då. Den är inte farlig. Ska skicka upp tränaren här. Den ser farlig ut. Jag hör mig själv i datorn. Hör du dig själv i datorn? Ja. Hörde du den då? Jag hörde när jag sa wow. För att det var en Oltec-fysken där. Det hjälpte inte. Nej. Alltså, nu ska jag prova det här som inte tycktes fungera igår. Nej, det går verkligen inte. Om du hoppar upp och så skjuter du den där uppe. När du är mitt emellan. Just det. Fast inte så. Ja. Är lätt. Mm. Så du håller fast siktet. Ja. Så. För då kan du sikta snett. Och hoppa. Och sen skjuta när alltså det låset låser inte siktet utan det låser ju bara rörelsen. Fast det låser ju siktet. Ja, men om du tittar ditåt så kan du ju... Alltså om du pekar åt det hållet och hoppar så kommer du ju röra dig. Annars. Så ja, precis. Exakt. Ja, jag är tyst. Jag hör vad du säger. Det är där. Ja, det var inget bra. Nej, vi får ge upp det här. Det slösar i min tid. Ja, men du kan ju också använda, vet du, nu hoppklon upp där va? Oj. Hoppklon. Nej, inte så. Nej. Rakt upp. Ja. Från slämblobben. Och rakt upp. Hopp. Ja, du menar sån. Ja. Men nu så här funkar det sjukt då. Men vad ska... Fan. Dubbelhopp. Ja, det är någonting ska vi få. För det, nu är det uppenbart att någonting saknas. Ja, jetpack. Den är ofarlig den där. Det tror Titta jag vad ofarlig den är. Ja, nu när jag liksom går und. Här har vi varit, Hagge. Ja. Varför har vi inte varit där då? Vet jag, ska vi gå och savea innan vi försöker oss på den där fisken? Men, ja, det kan vi göra. Men,
Vad höll vi på med? Vi gjorde en boss. Ja, och så blev det ju sjukt weird allting. Ja. Och där slutade vi, för vi savade här. Det var här vi började. Ja. Så du har gått ett värre runt? Ja, det kan man säga. Jag har gått in i de dörrar som inte har varit. Nu har vi gått överallt här, förutom men du kan inte, de blåa. Här kan du inte ha börjat. Jo. Nej. För så, du har kommit från vänster genom ett rum som vi inte hade varit i. Ja. Ja, okej, jag började i det där andra gröna där. Ja, men vi har ju ändå varit här. Ja, vi har varit här. Så. Men det var inte här vi började. Nej. Här kan man ta sig neråt, men man kan ju inte ta sig neråt här. Där är ofarlig. Kan inte göra något. Kan man åka den då? Nej. Vad ser det egentligen ut som? Den är bara fin. Det är gapar. Fin. Det är ett... Ska jag gå tillbaka? Ja, gå dit bort och ramla ner. Det tror jag på. För där uppe tar vi oss inte någonstans. Nej. Oj. Så går jag och så ramlar du ner här. Wee. Där ska du gå neråt. Här ja. Här ska du gå uppåt. Men det handlar väl bara om att hoppa upp. Så här behöver vi inte göra något mer. Men i rummet bredvid ska man ju kunna ta sig neråt. Ja, det känns så. Eller ser ju så. Det ser ut så. Prova bara. Try the boring. Nej. Då vet jag inte. Då ger vi upp för idag. Ja. Ja, men då får det här var ett kul spel. Spela Axiom Verge del 4. Gå tillbaka och upp. Ner och upp igen. Ja. Så att säga. Det var inte så svårt. Det var ju inga hemska fjönden. Nej. Och i det här, det var men det bara vart tar du vägen då? Efter det? Ja, men då... Vilken kartbit? Wherever the road may lead us. Nej, vi har gjort det förut. Okej, okay, ja men... Det är finns bara en pil. Så neråt. Ja. Och där ser det ut som att du ska kunna fara ner ja, till nästa save-rum. Så finns det som det finns uppåt. Så och första hand neråt, andra hand uppåt, tredje hand pilen. Precis. Ja. Det är under kontroll. Ska vi se, här var de här. Slämhelgenarna. Den tittar just nu. Det är vi va? Det borde vara vi. Shoulda, woulda, coulda, been us. Men vi borrar ingenting här. Det var någon sån här jäkla sak. Hemlig väg. Det är inga hål. Nej, men brukar det vara hål om det är hemlig väg? Tänker jag. Jag tänkte på kartan. Jo. Jag har fått kommentaren. Ja, kommentaren. Någon fler titeln. Nej, det är jag. Har du kommenterat två gånger? Det är Peter. Ja, hej Peter. Hej Peter. Tack för att vi fick låna din mikrofon. Mikrofon? Microphone. The T-bone microphone. Det var ting. Fett ting. Och just, au, au, au. Här har jag inte varit. Jo. Nej. Det har vi, det ser jag på kartan. Ja, men jag har inte varit. Här har vi varit. Här har jag inte varit. Här har vi varit. Men nej, vi har inte varit här. Här har vi varit. Vi gick från andra hållet. Ja, vi kanske har varit. Var det här jag dog hela tiden? Ja, precis. Och lallade på. Men då gick vi åt andra hållet. Ja. Alltså vi kom ju inte härifrån vi kommer nu. Men ja, men var det inte här det var så mysk och skumt? Det kan det ha varit. Nej. Jag minns inte och det var igår. Ja. Det minns jag. Det minns jag. Och här är en dörr vi inte kan ta oss till.
För vi har inte fått en snabb teleporteringsgrejen. Eller neråt teleporteringen. Har du spelat det spelet där Velocity... Portal. Velocity. Heter det Velocity? Jag känner igen någonting som heter Velocity. Det är typ ett shooter-aktig grej. Man teleporterar sig snabbt i sidled. För jävligt. Bra, dåligt. Ja, det är ett bra spel, men jag är för... det är för twitchigt för mig. Mm. Det är den där vi inte har uppe. Mm. Bra. Yes. Ah. För att vi tar oss inte in i den. Om man inte kan göra något där. Something boring. Folks. Folks sake. Wipe up. Det är jävla dålig denna då. Mm. Så var det med det. Du ska du neråt va? Ja, till höger. Det har gått fort ner. Tack. Här är samma deal. Dealen, appack. Här är ganska mycket. Ja, det var ju sån här, det vi gick igenom, det var där det drev sån här hemska... Ja. Och här var ju det här stället där vi inte vet hur vi ska ta oss ner. Just det. Prova att glitcha genom väggar. Glitcha väggen. Nej. Prova att glitcha åka genom väggarna. Där genom sparrummet, det är en annan zon, va? Men du kan ju spara. Mm. Precis. Det var här vi började. Nej. Nej, då kan vi gå till höger. Ja, men det är till en annan zon. Det var inte dit vi skulle. Men det är inte till någon annan zon. Jo, det är till en annan zon. Nej, det är ingen pil. Det är till en annan zon. Fan också. Här har vi inte varit. Nej. Och här kan vi inte vara. Nej, här har vi varit. Nej, fast för det var tvärtom. Ja, just det. Det var ett annat ställe. Ja, men det såg likadant ut. Mm. Men där är vägen ut till en annan zon som är neråt. Vilken zon är vi nu? Det är grön zon då. Ja. Där borde vara den. Där. Ja. I save-rummet. Ja. Kanske det. Nu ska vi bit åt vänster och så uppåt. Oh. Pappa då. Mm. Ja. Nu var det mer spännande. Nu blev det svårt. För nu har vi ingenstans att gå. Då får vi gå där vi har gått fast. Ja, men kolla kort. Det finns ju ingenstans dit vi kan gå. Ja, då går vi. Vi börjar här. Ja, det är närmast. Det är närmast och näst. Och så kan vi på något sätt glitcha genom väggen. För nu är det många ställen som kräver den manövern. Om vi... Nej. Nej.
verkligen inte. Jag vill snarare bara kunna exploit i så fall. Ja. Nej, det känns ju inte så. Nej. Men då är frågan, alltså de här två ställena, alltså typ till höger härifrån och den som var där uppe någonstans på kartan. De är ju de intressanta ställena. Fuck, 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 fuck. Spelar jag som Hagge. Ja. Så är det här då vi inte tar oss ner. Yes. Vi är i fienden. Som inte ger oss något liv. Det här är ju sjukt odd. Men har du prova att glitcha igenom väggarna? Där. Där. Nej. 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 Vet du vad det var nu? Vad var det nu? Dumt att vi savade där nere. Ja. Nu hade du bara kommit dött. Ja. Det här är ju, det är ju ultra strange. Jo. Jag undrar liksom vilket verktyg det är vi ska få. Ja, vars vi får. Kan det vara så att det finns ett verktyg här någonstans då som vi inte har hittat? Ja. Vi måste ju anta det. Att någonting har vi missat. Ja, någonting har vi missat. Till exempel att... Vadå? Till exempel att glitchhopp inte bara är en manöver i det här spelet utan en musikgenre. Ja. Där i den väggen. Det ser ut som att man kan hoppa runt. Ja. Jump around. Jump around. But jump up, jump up, get down. That does been a thing. Och här också. Ja. Det är bara gjort så att vi ska tro det. Jump around. Trau det. Visst var det han Marky Mark? Get up and get down. Ja. Jump around. Ja. Nej. Jump around det är väl Cypress Hill eller... Nej, det är inte. House of Pain. Det är House of Pain. Så är det. Och var var Marky Mark med? Han var väl själv? Nej. Titta! Ja? Här har vi inte varit. Ja, men där har vi inte varit! Varför har vi inte varit här? Jag vet inte. Hur kan... Det är nog för att de här områdena här nere ser väldigt likadana ut. Ja. Men på något sätt så har vi ju inte gått till den där dörren. Det är ju liksom... För det här det där, ser ju exakt där... ut som det vi har gjort. Ja. Det... Ja. Ja. Fuck, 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 fuck. Då provar vi den där då.
Den här. En ny lab coat får vi. Nice. Förra lab coaten gjorde väl att vi kunde glitcha genom väggar. Double tap to teleport in any direction. Vi ska ner igen. Och ta den här. Men nu är det, måste vi komma ihåg. Det var ju tre ställen. Som vi ska... Och jävla vad fort det gick. Fucking awesome. Ska vi... Jaha. Vi kom bara ut igen. Men vi går väl den vägen då bara för att se vars vi hamnar. För att vi har dödat fienden här. Ja. Ja men coolt. Det här har jag ju sagt länge att vi ska få. Nej. Jag har sagt de flesta saker. Jaha. Som finns, men inte det här. Va? Det är ingenting där uppe. För det var bara för högt. För oss att ta. I alla fall i den som är tomt hål uppåt. Mm. Och även den där nästa, för det var bara så här, för där är fisken va? Ja. Men den som är neråt då? Hur är det med den? Ja, neråt. Och tillbaka. Så då är det neråt till när pilen där ska vi till. Ja, det var inte så jag menar, men jag håller med. Och vad fort det går. Man kan ju säkert morfa genom fiender också. Ja, man kan säkert råka använda det där. Ja. Råka använda det. Råka. Råka. På gott sätt kan man råka använda den. Ha! Frickin' awesome. Ja, just det. Det blir sådär. Suckers. This game just became awesome. Här har vi inte varit. Nej. Hjälp! Läs dig down. Backfire, backfire! Ow, ow! Escape, escape! Danger, danger! Death! Stranger danger. Ja! Stranger danger klarat. Bra! De där är inte snälla. De ger dig parasiter. Om du hade glömt det. Det borde träffa. Ja, jag tror inte den där nu. Kommer vi att dö här? Det var glitcharen från den andra sidan. Men nu gör det ju ingenting om vi dör, för då får vi börja här nere. Ja. Prova glitcharen här. Det är too late. Eller gör så. Jag behöver bara bli nudad. Nudad? Nudad. You just need to be nuded. Nuded. Då går vi till Haga. Till Haga? Ja, du har dryck i den där. Ja, visst. Den blev också ännu mer Blade Runner för den blev brun. Jo. By the way. Brown coats, fast jag tänker ju Firefly när jag tänker brown coats. Ja, visst. Du gillar ju det. Firefly! Fly lies. On fire. Jag går mer till höger, känner jag. När man kan. Oj! Firefly lies. Ja, hur funkar det här? Du glitchar igenom och sen glitchar du igenom en gång till. Men ja, men jag menar, har du använt Quick Select någon gång? Nej, var det den? Ja. Vad fan? För, titta. Ja. Om jag håller... Man väljer de två man vill ha. Vars byter jag vapen nu då? Vars får jag fram hjulet? Du styr på den. Ja, precis. Och så väljer jag den här på. Ja. X. Och då kommer du växla mellan den lila och den där. Nej, och så om jag trycker på R3 här. Så. Jaha. Nej, men titta vad bra. Då kan man ju ha sina favoriter bara. Praktiskt. Det är också något man lär sig typ halvvägs in i ett spel. Ja. Nu är vi här. 42 timmar in i spelet så märkte vi det. Hos de farliga sakerna. Ska vi prova att vara här? Det är ofarligt att vara här. Det tog ju något, jag hörde det. Någonting som klampar med väldigt klampiga steg. Vem är det som klampar på min dörr? Fuck me. Men skjut på den istället. Den kommer ju dö då.
som är ett bra vapen. Prova glitchen. Ja, jag var på väg men du dog den. För jag är heller inte så säker på att det finns något för oss här. Det kan ju bara vara en genväg. Jag tror att det finns någonting för oss här. Det är här vi kommer att hitta den där grejen som gör att vi kan ta oss uppåt. Oj, då hade den liv. I sig själv. Eller på utsidan. Ja. Ganska nice. Outdoors area. Det känns lite Castlevania. Men istället futuristic. Om Matrix och Matrix och Castlevania hade fått ett oheligt barn, då hade det sett ut så här. An holy child. Ja. Du skickar din Robocop. Ja. Oh. Drenocop. Drenocop. But why? Draenor. Warlords of Draenor. Ja, men det går ju också kanske. Glitchas. Ja! Up glitch. Wow. Träffa. Det är ganska svårt att välja rätt vapen. Backadack. Kör du som jag brukar köra där? Du hoppade runt in i fienderna istället för att akta dig för dem. Ja, ja, ska vi få... Är det där vi ska vara? Ja, det är där vi ska vara. Det är helt tydligt. Ja, vad har vi lärt oss? Vi har lärt oss att nu har jag inget vapen. Lite svårt då. In the heat of the fight, så att säga. Inte dutta på grejerna. Så att hjulet kommer upp i alla fall. Ja. Ganska bra den gröna om man kommer få byta till den snabbt. Ja. Sjukt störande. Ganska störande. Nu vet jag inte var. Jag har helt fel vapen på alla slots. Grönan och bra. Jävla träffa då.
nog ganska bra med liv av en. Oj. Pitch it. Pitch it. Glitch it. Glitch it. Nej, men glitchar den då? Nej, men den där tänker jag inte glitcha. Det tar man skada av. Va? Man tar skada av och glitchar den där. Det glitchiga? Ja. Va? Nej, du kommer öppna dörren. Nej, jag kommer ta skada. Nej, du kommer öppna dörren. Jag ska inte ha det. Ja, okej. Okay. Vad menar du? Glitchar den så här? Det finns inget att göra. Vi har inte fått den här då. Nej. Den där har vi inte fått den. Så det är bara att hoppa ner. Kunde jag ju ha sagt. Jag skulle så jättegärna vilja ha en kamera. Kamera? Ja, som kan panorera neråt. Ja. Man kan tjuvkika vad det man ska göra. Fuck. Nej. Ja, men det var väl inte så mycket här. Ja. Fast det var ganska, halvvägs igenom. Ganska stort område. Men nu kan du springa igenom hela. För nu har du varit där förut. Tror du de är döda? Nej. Nej. Så du kan ju springa där. Istället för att dö. Ja. Tänk om det inte finns något. Så har vi slösat tid här inne. Men det finns något. Ja. Jo, det är rimligt att tänka så. Jag tror jag har inte varit här. Den är ganska snabb. Och ta halva mitt liv. Säger saker starkt först i en bombana. Ja. Ja, just det. Jävlar. Kunde dö på ett skott. Hoppa ut, gör ett dödshopp. Ja, det är det kommer bli. Dödshopp! Där! Save room, tack. Oj. Oh, nu är vi i det här spelet som heter Another World. Den kommer droppa ner på dig. Ja. Nej. Oj. Ah! Vi har en grej som krälar i taket. Så kommer de inte förstå att det kommer hoppa upp saker ur golvet. Ja.
faktiskt gay. Thomas Happ. Hur långt har vi kvar av den där barnbitsjäveln? Thomas Happ fanclub.com. Probably not. Nu ska vi se. Ska vi prova gå från andra hållet? Är det värt det, Hagge? Ja, gör det. Så jag får känner att du inte är så sugen på det där rummet. Så att... ja, i och för sig, nu har jag ett försök till. Nu när vi vet att under larven kommer skriken. Det var så onödigt att ha slut på liv precis där. Det borde finnas ett sparrum i den där världen också. Det känns ju ganska rimligen. Jaha. Det finns sladd i soffan. Fixa den. Var fick du luft ifrån? Fuck, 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 fuck. Hottentott. Nej, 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 nej. Gör jag. Gör jag. Jesus! Vad allt vill döda mig. Jesus Christ. Ska du inte gå och täcka av den där lilla kartan? Det där du hittar flurring bird. Nej, ingenting. No flurring bird. Nu ska jag se. Vad är bästa taktiken här? Ja. Gå framåt. Ja. Smart. Här har vi varit. Går vi in i nästa där. Då tar vi oss inte upp på det. Det är dead end, Hagge, tror jag. Ja, men nej, ja. On top of itself. Man kan ju ta sig uppåt här. Kanske. Kanske ta sig uppåt här. Och vad var det neråt då? Där var det ingenting. Ja, vi kan få gå faktiskt kan vi göra. För vi tar oss inte vidare. Mm. För här har vi ju varit typ. Här har vi varit typ. Så är det ju bara få den där. Då har vi gått runt. Ja. Men här kan vi lika gärna ta underifrån. Nu ja. Mm. Korrekt. Så där är ju frågan om det där rummet.
Ja, alltså det där rummet som är där uppe kan vi också ta underifrån då. Ja, för då är det att ta sig vidare. Mm. Ja, just det, det är ju glitchat, så det är nog inte här vi ska vara alltså. Nej. Men då kan vi ändå bara dö. Ja, vi kan göra ett försök här. Kan dö ett försök. Kan du inte bara springa? Tåg springa och när de kommer så smörk-smörler. Nej, det är ju de är väldigt snabba. No smörken smörl. Väldigt snabb. Den är väldigt snabb, ja. Ska vi ner här då? Där vi inte har gått ner. Ja. Är det rätt svar? Mm. Nej. Ja, jo. Jo. Det är lite svårt att komma ihåg allt när man får nya egenskaper. Och det är liksom då man vill veta vad det man har gjort. Men vi var ju på väg ända tillbaka ända till början. Ja, ska vi fortsätta? Ska vi fortsätta med det? Ja, vi tror vi gör det. Mm. Jag tror att vi tog oss dit faktiskt. Ja, jag är inte säker. Nu är det så här, skanna. Nu är det här, ja. Och sen blir det bättre igen. Mm, så kom de här fienderna som hoppar upp ur marken. Hoppar upp ur marken. Nej. Nej, det var inte så långt. Tidigare då. Här har inte varit. Jo. Vadå? Här har jag varit. Nu är vi tillbaks. Ända från början. Ja. Här har vi varit. Mm. Dun, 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 dun. Da, da, da. Da, da, da. Och sagt, fan vad ballt det är att vi är så OP. Ja. Opidopi. Opi. Men är det något här vi inte har gjort? Ja. Uppåt till vänster. Och uppåt till höger. Lite för aggressiv. Nice. Ja. Oj. Uppåt till vänster bara. Där kan du skjuta sönder. Nej, det är det här av... röda. Oj. Där det är taggigt får man inte glitcha igenom. Nej. För här är det ju som kört. Ja. Var har vi nästa ställe som inte har varit på den? Upp. Där överst. Tror att det är något där. Ja, vi avtäcker det så att vi inte sen tänker att det är något där. Egentligen borde vi typ skriva ner vad vi har gjort. Vars det finns saker som vi inte har tillgång till än. Ja. Så att när vi har tillgång till det. Nu är det bara det att kanske inte ska ha sönder allt. Ja. Det går bra. Vem? Jag går in här först. Jag tror inte jag tänkte spara. Eller? Nej, det är nog rätt tänkt. Det behöver du inte för livet och vi behöver ju inte för att vara här. Här tror jag inte upp. Eller? Mm. Nej, jag tror inte. Han är en player, rare. Finns inget att ta sig upp till. Här är stationet. Så ska man gå till vänster. Friheten är slavljudet. Ja.
bra initiativ. Initiativ. Nu är vi uppåt i spelet. Mm. Jag är lite trött. Jag är helt kör. Friluftsdag med högstad. Ja. Roligt, men påfrestande av diverse anledningar. Ja, förstår du. Vad var det för mått? Ja, det var ett sånt... Street Sports on Tour heter det. Pröva på dag. Det där går verkligen inte. Men däremot så ska man kunna göra sådär till det. Rakt upp där, tror jag. Men där har vi varit så. Jag tror dit du skulle. Ja, men nu går jag hit. Men här ska inte. Nej, men jag tänkte bara kolla. Farma lite exp. Ja. Expa. Ja. Extreme Wheels on Sport. Mm. Från 7:30 till 4:30. Oh. Non-stop rock. Så sa, varför har jag inte gått här, sa jag. Så var det nog, det är nog, finns någonting här som vi har tagit eller ville ta. Det är fel vapen. Ganska fel. Här har vi inte varit. Nej. Coolt. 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 Kan inte bara glitcha. Ska vi se. Smärk. Hoppa, hacka upp dig en gång och sen bara trycker du snett uppåt och trycker smärk. Så går det så. Mm. När du är nära så kan du sträcka ut dig. Man får inte svinga med, det är sjukt jobbigt. Ja. Nej. Jo. Jag är inte ens med vad jag själv gör. Vad tror vi då? Vänster först. Känns det var ju jobbiga förut. Oh. Inte än. Inte här än. Kan man glitcha eller kan man bara snabbt? Jag vet inte. Jag fick känslan av det nyss. Men... Jag tyckte det såg ut som att du gjorde det. Ja. Oj. Bra. Jo. Any direction. Sorry, faktiskt. Det var ju en typ av tryck. Ja. Nice. Så, upp där till vänster. Fast på andra vänster. Som är åt höger. Varför vill? Varför kan vi? Ska den försöka berätta för oss att vi ska titta på andra ställen i det här rummet och försöka matcha den vägen? Fuck no, sa du med. Om du låter den där vara där då. Mm. Ska se om det finns något liknande ställe.
Om du slår, gör så där och sen går du till det där rummet där det var fyra laserstrålar. Ja, du menar att det ska finnas någon typ av connection? Lite långsökt. Det är bara en piece of fart där borta. Ja, men det är lite störande att vi inte ska ta oss dit nu. Ja, då ska vi dit sen. Ja. Ja, ja, men revelations have been made. Ja. För det, ingenting har ju varit så där tydligt som det där glitchet. Nej. Men det där var ju tydligt liksom att det här är något. Men det har heller aldrig varit något som har varit så där obetydligt till synes. Nej. Den är ju dessutom borta. Kan du skjuta på den där gröna? Kan du ta dig in dit med dronen på något sätt? Nej, det är bara att ge upp detta. Ja. Mystiskt. That's the word. Mystical. Mystical Ninja starring Goemon. Jaha. Har du något mer ställe på den där kartan då? Ja, uppåt här. Uppåt här, ja. Det var väl förmodligen en sån där ställe som var fullständigt livsfarligt för oss. Eller svårt bara. Ja, så. Högt. Ja, här tar vi oss in. We're not ready for this yet. Ska vi ha ett papper och penna? Nu har vi gjort allt här. Papper finns här. Oh. I den blanka. Den där till exempel. Penna finns här. Penna finns här. Eller där. Där. Penna finns där. Ska vi rita karta? Nej. Nej. Du skriver med ord så att du kan få beskrivningar som är exakta. Mm-hmm. Längst upp till vänster tänker jag skriva först. Längst. Där är det lasrar. Upp till fyra lasrar. Konstig mojäng. I väggen. Okej. Första området. Sen har vi det här. Näst längst till höger. Ja. Då gittar jag helt enkelt. Full koll på det där. Vill ni ha en ledtråd?
Där har vi varit. Vill vi ha en ledtråd? Edin. Ja. Edin. Edin. Ja. Det är vilken karta det var då. Ja. Jag vill inte veta. För det var ju här vi var. Men tack. Vi vilar med det, för det var så jävla svårt. Okej. Det var ju solfjäders området. Ju. Solfjäder som i maskrosor. Ja, precis. Så heter det. Vindkvarnsområdet. Ja. Här kan du skriva. Ja. Var är glitch. Första området. Erebo. Erebo. Hur ska man beskriva det här då? Mitten. Otroskat. Forskad. Dörr. Vänster övre pil. Super. Jag har ett namn på det där nu. Super glitchdimma. Superb glitchdimma. Edin. Och så är vi här. Har vi kvar någonting? Nej, just det. Det var inget. Glöm vad jag... Glöm allt jag har sagt. Jag har glömt. Hej, det här är Fulspel. Vi streamar Axiom Verge. Vi ska börja spela idag. Jag har glömt allt. Det ser krångligt ut. Ja. Let's go wider. Det är väl alltså tre ställen i första området där det finns spännande saker. Ja. Kul. Very funny. Very funny. Ja. Vi är på område två. Det var bara ett sparrum. Vi har en dörr här som vi inte tycks ha gått in i. Ja, vi kunde väl inte nå den. Jo. Ja. Väldigt mycket. Jättemycket kunde vi nå den, vi har bara inte varit in i den. Ja. Det kanske var för att den ledde hit. Varför skulle vi hit? Jo, där. Jag tror här. Där. Mer dörrar. Mer borr. Glitch. Ja, vi vill gå upp. Ja. Nu är det så här. Familjärt igen. Vi ska prova med den där. Tål det inte mycket. Här är det för högt för att hoppa. Men det kanske går kloa. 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 Klu. Oj, jag undrar hur kraftig den här bassan egentligen är utan att vi har använt den eller jag. Jaha. Hoppa! Här är också superglitch. Ja, superglitch-dimma. Vad heter området vi är nu då? Abzu. Abzu. Det ser ut så här. Abzu. Där vi är. Här är det ganska många områden som inte är täckta. Till vänster ish dimma. Är det så då med andra ord att Peter här har spelat det här spelet? Han har använt internet tror jag. Eller så är det hans fantastiska intuition bara. Ja.
känns det som att jag har varit här. Kanske gick in i den här dörren när jag spelade själv. Ja. Det var inte så långt. Nej. Här är också en glitch, men det här är här mer hanterbart glitch. Coolt. Mer grejer som vi inte har varit i. Ja. Tidigt i spelet. Men den uppgraderade glitch-grejen har vi inte haft på länge. Härligt om vi hittar något, någon grej. Här är det högt. Ja. Ja, det ska ju gå. Ja, men det är klart det går. Ja, det där går ju, men det andra. Det går inte. Det ska ju gå. Nej. Här är på andra sidan av det glitchet, va? Där ja. Vi nyss skrev. Betyder det att vi inte kommer att kunna deglitcha det här någonsin? Kanske. Eller så är det någon grej bakom där. Ja. Som... Men det där är ett rum som du ja, men det... kommer få spunk igen. Borde ju gå. Snäst. Så kan man göra. Nej, det kan man inte. Det hade varit ett annat spel så att man kunde inte. Ja, men det går kanske en. Da. Jag är inte så dum som jag tror. Nej. Det är jävligt kinkigt här. Smink. Jag vet inte om du tänkte att man ska kunna göra det där. Nej, inte jag heller. Det går inte bara att glitcha uppåt då. Han släpper ju verkligen bara. Det är inget hopp direkt. Varför vill jag ens hit? Skitsvårt. Det är ju något jävulst finlir. Det är som att han säger ifrån. Det kanske inte går för att det blir för tjockt. Ja. Såklart. Då stryker jag den. Plan B. Skicka drön. Plan B. Så. Ja. Då tog vi oss vidare. Fast. Inte tillbaka. Ja. Nja. Men då kommer vi till ett ställe som jag har varit på förut. Mm. Då är frågan, då ska ner där borta, längst till vänster. Ja, man kan gå ner den här vägen. Det är jättemycket glitch. Ser du? Också. Vi kommer tillbaka jättefort. Nice. Det var inte hit vi skulle, men nu blev det så här. But why? Ska ner det andra hållet. Fan vad stöden. Det
finns ju verkligen ingenting här. Wow. Allt går i bitar. Men mitt hjärta kan gå i tur. Mm. Hej på dig. Spider Monkey. Här ser ut som att man kan gå ner, fast man kan inte det. Det är det rummet alltså. Ja, här har vi ett annat bekymmer. Så, vad har vi här då? Okej. Ja. Det är så man ska göra. Eller något. Ja, du glitchade sönder då. Nej, jag glitchade den här flingorna. Jaha. Då gick det. Ja, man kan ju använda det som fienderna blir när de glitchar. Då kan vi gå tillbaka. Ja. Där vi, kanske. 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 Undrar om det där blev en bottomless pit. Less bottom pit. Less bottom. Ja, jag visade Peter ditt spel. Vad sa du? Jag visade Peter ditt spel. Jaha. Jag har faktiskt spelat det tidigare och har inte klarat det helt. Nej. Det är inte angående mitt spel. Nej, det är nog angående det här. Mitt spel, det är ju då Unendless Faller. Som vi kom på här i streamen att det skulle ju vara världens bästa spel. Ja. Så därför har jag gjort det. Det finns på Fulspels hemsida. Eller fulspelsblogg. Fulspel.blogspot.se. Vad sänder grejer då för fan? Vad sänder då? Vad sänder allt? Vad sänder då? Ja. Vad sänder då? Ja. Du måste hitta någonting som åker i den riktningen så att det förstör här. Men vad skulle det vara? Sista hålet där då. Den där. Finns det någon slags randomness i hur de rör sig? Sjukt enerverande. Ja, nu har vi fastnat allihopa. Nej, ja, men nu skiter vi där. Ja. Gå vidare. Nu. Men så vi har något liv kvar. Ja. Så inte det här projektet går i stöpet bara på grund av det. Då ska vi se, då ska vi till höger. Oj. Lits. Här nere har vi en dörr som vi inte har varit inne i. För vi hade ingen glitch. Det ser ut som att jag sitter och tittar uppåt. Ja, det är så stor tv. Mm. Jag sitter och tittar på nedre hörnet. En väldigt stor tv. Vilken stor tv.
En stor. En väldigt stor tv. Vilken stor tv. Vilken stor tv du har. Ja. Ja. Vi fyller en väldigt stor tv. Vi kanske lyckas 100% av det här spelet som vi fortsätter så här. Ja. Och det är ju värt något i alla fall. Nej. Kanske. Ja. Inte i det här sammanhanget. Du får trophies. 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 Där verkar det vara något. Du ska uppåt. Uppåt för höger. Uppåt. Och det verkar vara något här också. Men vi går uppåt för oss. Fast uppåt. Vi går uppåt för oss. God med vårst. Vårst. Gå först. God med vårst. Den goda. Här var det stora högar med lik. Ja. De här högarna kan du gå in till. Nej. Jo. Ja. Glitch, glitch. Jag kan ju det. Kommentarerna. Då ska vi se. Då har vi täckt kartbiten. Det är inte storleken på tvn som räknas, det är antalet bildrör. Ja, hur många bildrör har den här tvn då? Inga. Inga. Inga, den har inga provrör. Inga provrör. Okej. Inga provrör, men mycket bra bild. Carl Bildt. Så du menar att om jag kopplar in ett Dreamcast i den här, då ser det bättre ut än om jag kopplar in ett Dreamcast i min TV? Jag vet inte, Dreamcast är väl inte HD där i verkligheten. Det är gjort för cert-TV. Man kan faktiskt bygga om sitt Dreamcast. Koppla ut det till en datormonitor. Ja, det fanns väl en officiell VGA-adapter, vill jag minnas till och med, som jag övervägde att skaffa under den korta möjligt, perioden. Jag har sett bara moddar där folk har insett att det fanns ju tekniken i maskinen. Fuck me! Allt är haywire here. Where, where? Men vi kanske skulle ta nästa spel vi kör, så kör vi via Dreamcast. Det har inte varit. Shenmue. Endurance. Det har inte varit. Ja, precis. Det känner vi. Det är inte gjort. Nej. Oj, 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 oj. Wow. Jaha. Så. Du ska ner på andra sidan. Wait, wait. Jag kan ta och döda den där fienden så kommer de känna mig in. Ja. Dog den du? Nu du? Dog den du nu? Jävlar, vad bra det där är. Ja, det är bara, det känns jäkligt nice när man får till det. Det såg ju jävligt fuxigt ut. Ja, men det var det att det var ju inte nödvändigtvis jättetänkt. Vi provar den där. Dåligt vapen, dåligt vapen, dåligt vapen! Dåligt val. Ännu sämre val. Nu ska vi se här. 480p genom VGA. Mm. Så frågan då. Skulle det se bättre ut på din tv än på min tv? Nu dog jag, Hagge. Ja. Men skulle det se bättre ut på din tv? Än på din? Ja. Nej, det skulle nog se bättre ut på din. För den är mindre. Ja, och plasma framförallt. Det här plasma. Nej, din tv som du har i din lägenhet som var min. Ja, ja den ja. Mm. Den tvn. Men tvn jag har i Umeå skulle nog inte se bättre ut än min. Nej. Ah. Ja. Nu är vi ett helt annat område. Ja, nu är vi tillbaks här vid prästkragen. Ja, och det är här vi ska vara. Ja. Men jag, nu när jag dog så kom jag ju till ett område som såg verkligen ut som att det ledde vidare. Det kom ju lava och grejer. Ja, alldeles nya grejer som vi aldrig har sett. Men det får vi återkomma till helt gång. Enkelt. När vi... Men vad ska jag skriva om det då? Ja, det var ju här. Höger. Ja. Höger. Där dör man. Ja, man måste... Man forskar skriva bara.
man måste inte göra som jag gjorde och vela med vapen i stridens hetta. Dö inte, skriver jag också. Nej. Bra förslag. Ska se om det går bättre den här gången. Det är också det där att glitcha rakt in i fiender för att man ska latcha så mycket. Ja. Men visst, du har köpt en sån där Mini Nintendo. Ja, det har jag bokat, ja. Ja. Den går ut via HDMI. Ja. Det gör det. Då kommer vi på sikt kunna streama spel från den. Precis. Fuck. Vi har tänkt att vi ska ha tillgång till någon typ av HDMI streaming device. Varför dör de så lätt nu helt plötsligt? För att du använder ett bättre vapen. Ja, men det, jag har ju använt den här hela tiden. Nej. Och då tar du två skott. Jag sköt dem med flugbacks. Ja, men inte när de började attackera. Det är ju bara i det här läget jag använder. Du har inte hållit på att bytt vapen när de attackerar dem. Jo. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo. Här uppåt ska vi. Ja. Nej, det är det bara. Glitchdimman. Skriv ner, Hagge. Skriv ner glitchdimman. Fuck, fuck, fuck. Här vill jag inte vara. Var är du någonstans? Fuck, fuck, fuck. Var är du någonstans? Edin. Edin. Jag har nog expa upp någonting. När man får de här iPadsen. Det är min teori i alla fall. För att nu dör allting väldigt lätt. Är det inte så att vi faktiskt har plockat upp en sån här karriär grej också? Ja, det kan vi ha gjort. Vi har plockat upp ganska många saker. Många saker. Just det, nu är vi på väg hit. Nu och, klarar vi det. Men titta, till vänster. Du menar det här? Ja, det där. Det var det jag tänkte på. But why? But why? Neråt kanske? Vad fan? Så gör man inte. Man gör inte bara så. Tydligen gör man så. Har du glitchat neråt? Nej, men har du provat att nej, har du provat att smörgåbord? Glitch genom den där vägen. Smörgåbord. Det finns ingenting här. Varför? De har inte byggt... Thomas Happ är inte en förhappad person. Då går vi... Vars kommer vi ner om vi byter svär här? Då kommer vi ner till... Det här gröna, va? Ja, jag tror det. Ska vi bara kika? Ja, där har vi varit. Ja, det är här. Här har vi varit. Så vi kan ta den här. Ja. Den här. Och savea. Sjöva. För vi tar oss härifrån, va? Jo. Vi kan glitcha upp igenom det där igen. Ja, men det var inte, det har inte slösa så mycket tid egentligen. Nej. Vi har ju fått bättre förutsättningar att överleva. Überleva. Genom att samla power-ups. Power-ups. Och vi tar oss ju faktiskt framåt, trots att det är du som sitter vid spakarna. Ja. Believer or not. Och tar beslut. Ja, har en plan. Vi har varit igång i en och en halv timme nu. Ja, nej, typ som igår. Mera glitch här. Här. Vad heter det här då? Det är fortfarande Edin. Men vad ska jag kalla det?
Ja, det är vi, mitten. Vi är mittpilen. Höger än mittpilen. Ja, var det slut på Lion nu då? Mm. Det var värst. Måret här, va? Är de här också så här, eller är de helt lösa? Ja. Det var inte dysfunction som du säger. Nej. Det var den här uspen. Det var bara den batchen. Mm. De vägrade liksom. Jag tror att de hade legat varmt på affären. Mm. Oj. Vart det större mask som tar skala? Starta en ASMR-kanal. Ja, jag öppnade godis i micken. Det lät så där härligt. Nu fick vi en iPad. Axiom 1. A. All algorithms are universal and valid, regardless of whether they are executed. B. Cognition is a sub-algorithm whose behavior is to perceive properties of the parent algorithm describing it. C. An algorithm giving rise to cognitive entities will be perceived as reality by the entities described. Mm. Vi hade inte ens behövt Wikipedia-axiom, vi fick det ju där. Mm. Nej, där fick vi ett antal axiom. Ja. That nickname. Cool. Coolt. Det är inte en definition av axiom. Nej, okej då. Jag köper väl det då. Och korpen. Jag hamnar utanför bild när jag sitter rakt i ryggen. Ska jag stå på den där, tror du? På något sätt. Ja, jag tror det. Prova att stoppa dem. Men de är så jävla arga! Du är så jävla arg. Ja. Ah. Och kom fågeln. Nu kommer det ASMR här igen. Det tar ju inget slut! Mm. Jag ser mig ju själv inte som en Tourette-gamer, men det är fan gränsfall. Ja, de elakaste sakerna kommer ur din mun när du spelar spel. Ja, men det är ju för att jag är en sån snäll människa mot andra människor. No, something's got to give, helt enkelt. Men ser du Smirnberg? Ja, det där var glitchrummet, ja. Eller? Ja, okej. Okay. Just det. Men uppåt skulle vi ju. Vi skulle uppåt. Mm. Så det blir den här. Nu ska vi se. Niklas svärande förstörde min ASMR-upplevelse. Ja. Jag är medveten om detta. Jag ber om ursäkt. Det var Hagges dåliga tajming. Fan vanligt. Men alltså det här, det är så frustrerande, det är ju bara det, det är på riktigt. Men du får rida på en flygande matta i alla fall. Ja, och bli nedknuffad. Om jag hade chansen att bli nedknuffad på en flygande matta, då skulle jag inte tycka om det. Och så glitch. Shit. Någon som inte vill erkänna att han får skala. Är det möjligt att göra det här spelet till Super Nintendo? Inte alla effekterna. Jag tänker om man skulle stoppa in ett extra chip i, liksom, i kassetten. Och så skulle väl musiken inte gå. Musiken kan inte gå. Men den kan ju göras bättre. Alla fokus.
skräp i sig. Jag är lite nervös. Ska jag inte hoppa ner där kanske? Ska du inte hoppa ner där? Nej. Kan du inte bakom glitchet då? Shit! Kom igen. Glitchet. Just det. Det hade varit smartare. Kanske. Glitchet. Om det går. Det är någon dubbelhopp på gången då. Det är jättesvårt att göra sånt samtidigt. Nej. Fuck. Här har vi varit redan. Jo. Thank you for your information debriefing support. Thank you, your opinion. Vad är det? Är det färdigt nu? Ja. Det här var Axiom Verge. Ja. Man går runt i tunnlar. Vad ska vi nu, Agge? Ja, nu ska då vi... går vi tillbaka från andra hållet. Ja. Säg vad det är. Nu har vi ont om Lebensraum. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ställen där vi inte kan ta oss. Det är ganska många. Mm. Vi håller på att samla på ställen dit vi inte kan ta oss. Av en del ändå. Då går vi neråt här. Den där känner jag inte igen. Nej, det är för att här har jag varit. Shit. Den blir bränd. Jag tror att det är kommentarer, men det är ju din telefon. Ja, det är... Det är någonting som inte stämmer med det här. Jag vet. I'm overthinking this. Måste släppa. Släpp it down. Ja, det verkar släpp inte finnas något. Vars är vi på väg då? Ska vi ner någonstans här tycker du? Mm, vi ska på det där farligaste stället där vi höll på och dog hela tiden. Vart var det? Det har vi gjort. Har vi gjort det? Ja. Då tar vi nästa ställe. För nu går jag ner här. Ja, ta det. Då kommer vi till... Den tredje världen tror jag. Ja, vad heter den då? Z. Och här har vi faktiskt så till synes gjort allt. Förutom där. Och där. Förutom där och där. Mm. Ja, där och där nere. Hörnet. Men där uppe i hörnet, visst är det det där stället som du är övertygad om att det inte finns någonting? Ja, det är en av mina övertygelser. Där du blev arg att jag skulle... ja, jo, det... Det känns... du är med på vad jag pratar om. Ska jag sejva nu? Det börjar bli svårt att hålla isär vars det är bra att sejva och inte när vi hoppar mellan världarna. Så ja. Men är det, någon bild? Det börjar ju bli betydligt närmare mellan världarna nu när vi faktiskt tar oss runt mer. Jo. Come and town. Come and town. Come and town. Har ni hittat uppgraderingen till glitchvapnet? Nej. Det har vi inte. Nu gör vi bara det här för att... Är det här det är precis? Ja. Och det här det jag tyckte verkligen att det lät idiotiskt. Jo. Så då skjuter vi i den. Jo. Och så tar vi ner till den blå där då. Ja. Vänster ner höger. Ner höger. Vänster ner höger. Ner höger. Här har vi varit. Här kör jag. Nej, nej, där ska du inte det. Jo. Nej. Ja, du kan nu. Du kan jo. Du kan det. Jag kan det. Jag tänkte en annan väg. Jag ska in här. Jag tänkte en annan väg. Japp. Här är det. Det var första avsnittet.
Nej. Andra vill jag säga. Den där är arg fortfarande. Så att säga. Finns det inte det här? Jo, det här. Jag trodde inte att man kunde göra den här grejen. Nej, jag trodde inte man kunde göra det. Jag tycker är jobbigt, det är ju att det har visat sig allt för många gånger att det här gröna vapnet som du tidigt propagerade för, ja, visat sig vara ganska bra. Jo. Ja, men det är ett typiskt bra vapen. Så här nu då vi inte förstod varför vi inte kunde hoppa upp. Det är här vi ska vara. Det där, det rummet. Som vi var i nyss. Ja, fast det är den här dörren som vi inte har varit inne i som jag är på väg till. Jaha! Särre. Särre. För att den är, måste vi... Den kan vi skjuta grejen till nu. Ja, nu har vi ju... Vi behövde inte ens det. Jag tänker bara sådär. Men det lär ju inte vara något annat än någon sån här... Gräsch. Ja, det lär ju vara en gräsch. Fast det är flera. Det är ganska mycket. It's some kind of magic. Såna här grejer känner vi igen. Jo. Om vi nu läser det som står här. Smörgelberg. Det här är ju på svenska. Engelska. Rune betyder... I tried it with Sigress. The command is reveal Sudram. Giltab. Innebär detta nu då? Kan inte läsa. Om vi kan läsa våra slates nu. Ja. Bara sådär. Plötsligt. Det var som våran Rosetta Stone. Här är den väl, den som översätter då. Mm. Passcode. Encoded strings. Manipulate reality with encoded strings. Är det här glitchvapenuppgraderingen? Eller är det läsa foreign language? Nej, vi använder, kommer nu använda våra texter som vi har hittat för att göra magiska grejer. Instructions. Note. Password. Va fan? Vad var det? Det stod. Va? Det stod ju vad vi skulle skriva. Nej. Jo. Reveal Sudron. Ja. Så är det. Varför? Har vi förstått att det är ett passcode-system i det här spelet? Nej, jag har aldrig sett det. Vi har aldrig orkat gå in här. Jag älskar det här. Nu är frågan om det här innebär att man ska kunna gissa sig till saker eller om det är låst bakom progress. Ja. Nu. Trophy! Cryptologist. Är det där brons eller var det guld? Vad gör du? Jag ska läsa notes. Men du läste den ju inte. Du tryckte ju bort den. Men sparar jag inte den där? Nej. Jo. Men vad är det här? Activate. Idiot. Clear. What? Okej. Okay. Prova läs. Där. Det är inte flera språk. Ja. Jag har bara en sudran. Okej. Okay. Shinima. Vad säger du? Once it fades. Get rebirth chambers. Det är save bollarna det då. Mm. I could see there being less bitter over that came. Ja. Då är frågan, vad heter de här språken då? What is this magic? Ja. Ja. Det är... Jag älskar ju det här spelet nu. Ja. Det tar... Jaha. Vilken tur att vi råkade gå förbi här. Ja, exakt vad jag precis tänkte.
Predator. What? Stole device. Find it in the back. Sounds good. Mm. Var det den vi hit? Okej, okay, då är det har vi följande uppdrag. Mm. Att gå och besöka alla. Alla de här, precis. Motherfucker. Ja. Ja. Yeah. Crazy. Men vi verkar ju inte nödvändigtvis få något, men lore får vi ju då. Ja. Har du någon sikte på hur länge vi ska hålla på idag? Senast till 10. Senast till 10. Det är 2 timmar. Men då tänker jag att snart får du ta över kontroll. Jag börjar få spunk. Jobbigt i axeln. Eller ska vi prova gå till höger här? Alltså vi fortsätter, för det är närmare att fortsätta än ja. Att gå tillbaka. Gör det. Jag gör det helt enkelt. Gör det. Yes, please. Inget i det där rum. Kan vi savea här också? Come down. Kul är en bra idé. Kul. Kul. Va? Kul. Kör. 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 Är det ett område? Nej. Jo. Jo. Precis, det var det vi... Våran idé vi har lanserat är bra. Ja. Han skriver med namnen på områdena. Det är svårt för mig. Jag kan inte dem. Nej, vi har inte satt oss in i det här nog mycket. Nej, vi har inte levt oss in i världen. Det är fortfarande ett spel som vi spelar. Just nu börjar vi känna igen oss. Jag kliver in i glasen allt jag kan. Här är ett save-rum. Kan vi savea det? Och här har vi ångrat att vi har saveat flera gånger. Ja. För 1-2 avsnitt sen. Vi insåg våra misstag om och om igen. Yep. Yep, yep. Direkt här. Ja, vi kan gå in här. Här har vi tagit det någon, tror jag. Var det varit? Tas inte. Jo. Ja, hon. Kanske skulle gå. Nu sitter i den. Jag sitter på den. Den är inte där. Ja, traumatiska minnen från det här området är det som kommer igen. Riktigt cool den här låten ändå. Ja. Den är som så annorlunda helt enkelt. Ja. Så att det kommer röst in helt plötsligt. Ja, så att säga. Är det är den som är cool. Ja, och det är som bryter mönstret.
Okej. Ja. Här har vi ju väl varit, eller? Ja, skicka in dem. En snabb på bara i alla fall. Fast det, vi har inte tagit kartan. Vi tog oss inte vidare här. Vi måste vara där uppe. Där uppe. Hur fan ska det gå till? Undrar om man trycker på rätt knapparna. Nu har du definitivt adopterat min spelstil. Ja, här kommer det där funkar ju faktiskt. En gång. Den här funkar. Här funkar. Här funkar. Ta en liten bit längre. Och så. Och smid och bo. Och sen kastar du dronen. Nej, nu tar det ju mig själv. Får du det? Ja. Kan du det? Ja, då. Det är fortare så. Gå bort alltså. Ja. Åh, oh, vad fint. Mm-hmm. Nice. Bra jobbat, Niklas. Nu kör vi. Som sagt. Man skulle vilja ha någon sån här powerbombs, typ. Du glömde dubbelhoppa i sparrummet per map percentage. Ja, jo. Och här är det så att vi måste bada i smärta och blod. Mm. För det finns inga plattformar här. Så det är ett beprövat trick. Och konstaterat. Här inne finns det inget för oss att hämta. Ser du? Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Hur då? Jag vet inte. Vi är fiender där i alla fall. På något sätt. Spring in och glitcha. Borra. Glitchborra. Gör en glitchrun fram och tillbaka. Okej, det finns ingenting här att göra. Än? Nej. Det är när du får glidflygen. Ja. Om det inte går att göra något på taket. Ja, det var det nice dock. Skulle vara värt att vara. No. Ja. Det är någon typ av progress. Du. Så, skriv. Ja. Vart är vi någonstans då? Vi är i kur. Kur åt höger vid andra pilen då. Mm. Där har vi mera grejer vi ska vara i då. Från näst. Yep. Mm-hmm. Vart är vi på väg? Nu är vi på väg uppåt. Uppåt. Vi rör oss uppåt landet. För att hälsa på nästa filur. Ja, just det. Det lär mig aldrig veta. Där har vi varit flera gånger. Ska vi upp här? Där har vi varit flera gånger. Jo. Mm.
Allt har blivit fel. Ja. Den där taktiken gillar. Du kan glitcha det här vattnet. Inte det här. Det där. Där. Ja. Vi har fått ganska mycket mer umf i våra vapen. Freaking obvious. Där är det en fiende som går inne i väggen. Utifrån vårat sätt att se på saker. Jag vet. Nu borrade de upp så att du kan gå in där. Där du var. Tog de bort en ruta. Och så kan du skicka in dronen. Drop it till vänster. Jaha. Drone. Mm-hmm. Det här var ju någonting som du verkligen bara råkade säga. Ja, eller du såg det. Eller ja. Jag tänkte att det var tvunget att någonting gick att göra. Ja. Vet du vad unhandless faller saknar? Ja, microtransactions. Mm, och ett dubbelhopp. Ja, en highscore-lista så. En highscore-lista som vi får sätta så varje gång man laddar om sidan. Exakt. Ja, men det har jag, det kan jag inte med. Men däremot ett dubbelhopp, det kan jag lägga till. Bredvid fallknappen, trycka på dubbelhopp. Ja. Skulle inte det vara något? Mm. Någonstans tycker jag att det borde... Det syns ju bli så jävligt. Bästa vore om du gick på tid. Jaha. Så första gången du faller, du hinner aldrig. Okej. Okay. Okej. Så du måste ge upp. Då får du poäng så du kan köpa en snabbare boll. Va? Mm, det är som ett pussel. Okej. Du måste lägga give up-knappen. Ja. Ska förändras att första gången den används. Ja. Så ger den dig 500 poäng. Så okay. Du kan köpa den snabbare bollen. Ja. Så att du lär spelaren att den ska köpa snabbare bollar. Ja. Genom att klicka runt på skärmen. Ja. Men Hello, hi. Där uppe. Där är inte var. Där har vi varit. Där har vi varit. Vad besviken blir om hon inte tänker prata. Det tänker hon inte göra. Jävla. Oh. Vad är det för fel på världen idag? Världen idag? Det ser ut som att vi kan... Ja, ja. Som, man, nu är vi på väg dit till höger här. Stand by to the knee. Tryck knapp. Mm.
höga. Mm. Jag har fått väldigt mycket kommentarer om min tröja idag av mina kollegor. Ja. De har sagt, åh, har du Tintin på dig? Ja. Eller vad har du svarat? Jag har sagt, nej. Jag har bara en gång förklarat vad jag faktiskt har på mig. Men det slog mig att den är lite lik Tintin. Det finns... Fast Tintin är ju rödhårig. Nej. Jo, ja. Han är jätterödhårig. Orange. Nu måste jag se en bild på Tintin. Tin. Inte Tintin. Jaha, inte sån där frisyr. Tintin. Kan jag hålla upp Tintin? Han är ju rödhårig. Håll upp bilden för kameran så folk får se. För de ser. Det är inte nödvändigtvis olikt heller, men det är... Det här var ju inte Tintin som är faktiskt ritad av... Han. Herge. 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 Här. Likt. Nej, alltså det är ju Fallout Boy är ju alltså inte bandet då. Är det ett band? Fallout Boy, ja. Är ju mer lik Kalles Kaviar. Mm. Har du Kalles Kaviar på tröjan? Vad fan? Fallout Boy. Ja. Har du aldrig hört Fallout Boy? Jag känner igen det när du säger det, men det har inte slagit mig som att det skulle vara... Det är väl inte kopplat till Fallout? Nej. Fallout är det ju för övrigt... Det här är inte Fallout Boy. Nej. Det här är ju klart att det här är The Fallout Boy. Ja, men den heter ju något, va? Ja, det gör den säkert. När man köper så här bobbleheads, heter den ju något. Det här vet Peter. Han skriver snart. Ja. Jag vet bara vad den vill säga mig. Ja. För Fallout är ju också bara ett universellt begrepp. Jo. Inte trademarket. Nej. Men man skulle också kunna tänka sig att ett band skulle kunna ta sitt namn från ett spel. Det har ju hänt förut. Ja, det är mycket möjligt. Det har jag ingen om. Nu fick vi svar på våra frågor. Attans, nu måste jag googla. Yes! Vi knäckte Peter. Vi knäckte han. Vi hittade en fråga som han inte kunde besvara. Utan Google. Det kanske har hänt förut, men det vet vi inte. Nej, det vet inte vi. Jag har inte någon direkt aning om vad jag gör nu, så du vet. Lite grann som vi inte har varit här, men det har vi. Ja. Vi har ju den. Volkborg. Ja. Korrekt. Det visste jag ju. Ja, det visste du, Peter. Det, när vi tänker efter här så visste vi nu också det. Vi fastnade bara så stenhårt i Fallout. Ja. Då får vi starta ett band som heter Volkborg. Då börjar det väl krypa mot copyright infringement. Eller? Nej. Volkborg borde ju vara trademarket. Ska jag spara ända här bort? Nej. Men du kan hoppa upp och ta... Göra Peter glad. Jag tror inte det funkar så. Jo, hopp upp. Glitch upp. Upp upp. Upp upp. Jaha. Funkar det så? Det funkar så. Mm-hmm. Du kan även göra det ute i hörnet här. För jag är mig glad. Mm. Så inte luras någon fler gång. Men det här då? Det är bara dress coating. Coat dressing. Salad dressing. Där skulle vi vara. Ja, det var där du föll. Det är nu vi ska glitcha oss dit.
Oh, det var flera saker på vägen ner också. Det var ju här vi var en gång och sen vet jag inte varför vi inte återvände hit. Nej, för att... Vi konstaterade väl... Vi hittade ju en grej här. Jag är så trött på detta! Visst var det den här vi hittade här? Ja. För annars skulle vi inte ha tagit oss härifrån. Nej. Ja. Nu får du göra det själv. Ja. Se hur jävla kul det är. Ja. Det är ganska kul. Det är ganska kul att titta på också. Ja. Det gör bra underhållning. Högt underhållningsvärde. Värde. Ja. Vissa saker går ju bara inte särskilt bra. Det kan vi ju konstatera om och om igen. Men jag menar, varför försökte vi inte ta den där grejen igen? Hur mer det? Tips om ett låt här. Fuck! Eller kanske en skiva. Mein Gott in himmel. Nej! Det tar ju aldrig slut på vansinne. Och det är så underwhelming grappling hook som man blir gräsligt förvånad. Oh. Nej, det kommer. Det är som tröga knappar i Windows, ta mig fan det. Man trycker på shift för många gånger. Vill du aktivera tröga knappar? Ja, nej. Min dotter har skrivit en önskelista. Okej. Okay. För julen. Ja. Hon vill ha en lilla syster. Ja. Bland annat. Klassiskt. Ja. Måste jag väl ändå säga. Det andra är mer rimliga önskningar. Som faktiskt går att... köpa för pengar. Jag tänkte, jag blev mest glad att hon ville ha ett förstoringsglas så gärna. Hon ville ha Artudito små Star Wars gubbar. Coolt. Nu ska vi se, när är vi här? Parenting done right. Här kan vi gå in här och ska vi komma ihåg och glitcha. Glitcha. Kom den där, har den byggts upp igen? Ja, det har den, tror jag. Eller så har den inte det. Nu gör vi väl den här. Gör så här. Då hade vi kunnat ta oss dit redan förut. Nej, för vi hade inte fått grappling hooken. Jo, där nere. Ja, så hade vi kunnat gå upp. Så är det en glitch här. Och... Vad fan... Secret World! Dimensional Rift! Vafa! Hade ju... Flotsam, jetsam! Va? Vad betyder det? Flotsam, jetsam. Jag känner igen det jätteväl. Låt oss spela då, för fan! Flott som en jetsam. Det är någon term för någonting. Det är också ett band. Ja. Flott som jetsam. Det är
are specific kinds of shipwreck. Mm. Flotsam, ja. Floating wreckage of a ship. Or its cargo, jetsam is a part of ship. Equipment or its cargo that is purposely cast overboard or jettisoned. Ah. Sen har vi också... Vet du vad som är dumt nu, Hagge? Att jag inte sparade där uppe. Men vi litar på att det går vägen helt enkelt. Vi kanske får spara här. Ja. Nej. Vi får bara dö och dö och dö. Men här uppe finns det väl inget mer? Nej. Nej, det är bra att fortsätta. Mm. Oh. Ganska ballt ändå. Ja, fan. Han verkar ju vara ett geni den här Happ. Ja, han har ju gjort ett spel som alla vill ha. Som alla vill ha gjort också, känns det som. Ja. För att jag känner ju mer att jag vill ha gjort det här spelet än att jag vill spela det. Och jag vill faktiskt spela det mycket. Ah, fuck, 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 fuck! Fuck. Nu börjar det bli jobbigt när det... Det... Kraftig pop-in. Oh, you love those. Yeah, I love them. Fucking love them. Du vet, drönaren är vass. Är det en dörr? Ja, fast den är inte ut med på kartan. Som en dörr. Här var ett glitchigt rum. Allting är fel. Mm. Det blir inte bättre. Oj, den är lite för vass. Ja, men den där kan du ju skjuta med något vapen. Varpen? Men något nej, men inget vapen biter på den där. Det är bara borren. Ja, men borren. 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 Tog jag skada och därför jag studsade ner. Kan man borra uppåt? Jävligt störande det som ja. Gjort för det där. Jävel eller något störande. Alltså det där är den mest årets mest jobbiga fiende alltså. I alla kategorierna. Mm. Och då har jag inte spelat så många spel i år heller. Det har du väl. Den där grejen. Ja. Vilken är grejen? Size no. Ja. Alla vapen får större. Projektil. Till och med den där. Och den här. Ja. Eller? Lite grann. Kanske. Vem vet. Kanske är marginellt.
ganska stort område. Ja. Och här var det slut. Så ja, vi bara går tillbaka. Ja, för vi vill ju inte dö. Kan du göra det? Nej, vi var inte savea här uppe. Nej. Men jag vet inte hur mycket mer det finns. Men jag tänker att när man går tillbaka där så kommer man bli tillbaka till den vanliga världen. Jo, men jag menar om det finns så mycket tillbaka i den vanliga världen just där vi, att vi vill vara där. Jo, det finns en till grej. Typ en våning ner. Okej. Okay. Det finns ett värde i att backtracka. Aj. I hate you so much right now. I hate you so much right now. Please. Är det så? Jag vet inte om det var missälligt. Kan inte svara på det. Jag vet att det var en låt. I really have to go to the bathroom, so you may proceed on this endeavor. Proceed? Proceed. I will proceed. Presidente. El presidente. Nu kommer det ta en liten stund innan jag har varit vid kontrollerna. Förhoppningsvis så har jag överlevt också. Alltså. Och varför finns det här? Oh. För att då kommer jag hit. Bra. Men här nedanför finns det ställen dit jag vill. Inte varit. Där såg jag någonting. Så jag skulle hellre haft ett dubbelhopp än den här grejen. Glitcha snett uppåt grejen, den är ju inte. Den är inte lättanvänd. Nej. Men man kan ju göra underbara saker med den. Jaha, det är här nu. Jo. Jo.
Men jag tryckte åt ett annat håll. Menar du att det finns mer grejer vi ska titta på? Ja, det finns en barn. Varning! Jag blev tokig. Men här, där kan du glitcha upp på plattformen. Dit kan du inte glitcha, du måste komma någon annanstans ifrån. Nej. Här ska vi upp. Upp eller ner eller framåt. Nu. Nej. Ja, mer hälsa. Nu jäklar. Mm-hmm. Nu börjar vi bli odödliga. Vad har vi nu på agendan då? Är frågan. Ja. Det blir väl... ja. Komma tillbaka från andra hållet till den här presskragsvärlden. Men jag vill minnas att det tog stopp för att det var sånt glitch där också. När man kom härifrån. Men då byter du bara på. Ah, ja. Så. Vart är vi på väg? Neråt. Vad är det? Jag tror på kartan. Jag tryckte upp kartan igen. Ner. Den där pilen där uppe. Vart kom vi då? Det är det där stället som inte kunde ta oss med de stora blocken. Mm-hmm. Som inte vet på en karta. Det ser ut som att det är en ny kartbit. Där vi tänkte att det där är stället också. Mm, men den kartan biten då? Har vi inte. Nej. Vi har inte varit på flygplatsen än. Nej. Det är nog mysk med det här rummet. Vart är vi på väg då? Är det det stora rummet? Alltså de här stora är som inte har gått överallt. Är det där? Ja. Jag tror nog det. Ja, det är vänster här, in i dörren här nere. Det är inte här. Den dörren. Använd grapplinghooken så tar du ingen skada. Vi kommer ta det. Ja, nu kan vi dra ut allt mitt ström och grejer. Tyckte jag såg något i rummet ovanför det nedre sparrummet. Rummet ovanför det nedre sparrummet. Den längst ner alltså. Ja. Eller den som är där vi... Ovanför den. Det finns inga rum. Det nedre sparrummet, det måste vara där.
Ja, men jaha. Ja, men vi täcker upp kartan här uppe först innan vi går ner igen. Nu så skriva. Ja, där längst ner. Ja, vi kollar det sen. Yes, det. Eller? Den heter på. Ja. Inte ta i röken. Kan du vill inte ta i röken. Jag vill ta i röken. Fortsätt. Fortsätt. Har vi varit där nere? Nej. Har vi väl inte, va? Jo, ja, visst. Det var där jag fick tillbaka dig upp här. Du bara, jag vill inte gå där. Nej, just det. Det var det. Men nu tar vi den. Just det, det var det där. That room. This room. Det här har vi ju till vänster då. Men där har vi ju inte varit. Nej. Korrekt. Det finns ju. Det är svårt att ta sig dit. Man måste nog gå tillbaka och klättra på taket. Ända ut. Och det där var en mycket dålig idé. Den var en dålig idé, va? Eller kan man ta sig upp här där borta då? Ja, det kan man också den. Men sen tar vi den stoppen. Man måste ta den tacka vägen och den svåra vägen. Fick vi någon klarhet i det där nedre rummet? Ja, längst ner säger jag. Ja, men klarheten är att vi inte går dit först. Men så var det. Vi går dit sen. Så var det, så var det. Nu är det ju för långt ner. För långt ner. Och så gör du sådär, måste du göra sådär, mitt jävla. Skjut sönder den jäveln istället, fan. Skjut med en bössa. Ska du hålla på och borra allt för dig, plötsligt? Snyggt jobbat, Hacke, vad gör du? Jag trycker på knappen. Varför ska du trycka sådär många gånger för att hoppa? Jag tryckte bara en gång. Nej. Jag är helt säker. Nej, det går inte. Men den tryckte fel åt mig. Nej. Jo. Nej. Jo. Jag vägrar. Nej. Ja, visst. Nej. Jaha, det gör du nu inte. Då. Keep on, keep on. Nu hörs det väldigt konstigt. Det blev de här bumlingarna som ramlar då. Ja, men musiken försvann ju. Jo. Att den börjar om för att ta så lång tid på dig. Vi har aldrig varit i ett rum så länge. Oh. Oj. Det här är samma tusen miljoner gånger. Där uppe borde vi gått istället. Ja, det var det jag har försökt säga. Varför sa du inte det istället för att försöka säga det? Alltså, nu går du armkrok. Kommer du ihåg hur man gör det nu då? Cirkel. Jag som uppfann den här tekniken faktiskt. Och så upp och så cirkel. Varför tog jag skada? Du tog inte skada. Jag tog skada. Ja. Du kanske inte tog skada, men jag tog skada av det där. Här har vi varit. Det är inte där du ska. Nej, jag ska dit. Hitåt. Och sen ska jag bara hoppa. Dödshopp för att få karta. Snyggt. Nu
ta rummet nedanför. Är det inte ovanför? Ja, vi kan ta rummet ovanför. Skulle tagit det först. Ja, ja. Det är så mycket lättare att falla neråt än att falla uppåt. Wow. Man kan falla uppåt för evigt, men inte neråt. No, it's all about that way. Mm. Please tell me more. That sounds very exciting. Please tell me more. Did you mean? Vad gör du nu? Jag måste dit för att komma uppåt. Är det så, då får du väl göra det då. Det går inte, säger jag ju. Nej, du sa inte det. Jo. Nej, du sa inte det. Jo. Nej, du sa att det går inte. Bara. Om man inte ska dröna. Vi har någonting att utdröna här. Utdröna? Alltså, vi måste utdröna. We need to outdrone it. Get down on it. Get down. Get down on it. Vad händer nu? Jag har ditt vapen. Står det. Men varför? Nej! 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 Nej. Ja, fortsätt upp. Här har vi inte varit. Vart har vi varit? Just. Kan man se på kartan? Undrar om du kan stå på den där byxan. Bra fråga. Men nu kommer han inte tillbaka. Nej. Nu är det dags för ett dödsföraktande dödshopp. Är det verkligen ingen mer här? Jo, där uppe. Hur fan ska jag ta mig dit då? Långhopp och så glitcha. Hälften rätt. Helt fel ställe. Vad gör du? Det var ju fel våning till den. Det är inte kul. Spel ska ju vara kul. Cool. Spel ska vara cool. Nej, det behöver jag inte. Vad gör du nu? Men jag är på väg någonstans. Så vet inte. Jag blir så stressad. Kände du inte att det var möjligt att glitcha in dig på den där våningen där du var? Men jag var väl inte där. Jo. Det här finns ingenting. Sluta svärta med hopp. Vad ska du komma och landa där uppe? Ja. Ja, just det, var så exakt så där du gjorde typ. Fast inte. Men det... Det dödsföraktade sneglitchen. Precis, det är den du måste lyckas med här. Den måste alltså hoppa och sen snedglitcha. Exakt, men inte för tidigt snedglitcha. Men det finns ju inget där.
Det är en tom plattform. Ja, då är det inte där vi ska vara. Nej. Då är vi färdiga. Titta på kartan. Vilket jävla skitställe. Mm, då är det Peters spaning. Ja. Peters spaning. Spaning. Med spänning på spaning. Med spänning. På spaning. Här är inte rätt väg, va? Är det hej Monica det? Nej, det är... Yeah, wow. Japp. Jag tänkte säga så vacker utan spacken, men det var ju inte rätt. Det var yeah, wow. Martin Karlsson. Samma artist, nej. Nej, det är inte samma artist. Yeah, wow och så vacker utan spacken. Nej, det är det ju inte. Det var Joakim Hilsson och Martin Svensson. Hette han bara Martin? Ja, tills han bytte hette Martin Svensson när han gjorde reboot, så att säga. Ja, han var väl gift? Ja. Med någon. Det är inte spa, eller? Nedersta spaden. Är det alltså där rakt utåt höger? Nu är det. Den grejen. Va? Rakt utåt höger nu. Taket där. Nej, det borde vara den här fyrkanten ovanför sparrummet. Tycker jag. Det tolkar jag det som. Ja, vi börjar där. Wow. Jag tänkte att det inte skulle börja. Men jag tänkte annat. Ja, du tänkte så. Jag tänkte annat. Bra tänk. Alltså jag tänker att han kanske tänker den där tänka. Tänka. Tänk. Det känns som att vi inte missade någonting här. Här uppe. Nej, en våning till. Ha. Ha. Och där drüben. Fast här. Nekren var det alldeles nyss. Och så gjort det här. Exakt det här. Ja. Men varför vi inte har... Det är ju den lava-grejen, vars det nu var. Det är väl här, det. Nej, det var väl i värld 3. Höger från nedersta pilen, näst nedersta pilen, syrabadar inte kan kommer uppåt. Det är ju här. Ja, men det är inte där jag menar. Jag menar där jag dog, där jag sa att det kommer lava här, så här betyder att det är något i värld 3. Ja. Eller... Där. Nej, nästan där. Där nere. Nederst där. Där ja. Det tar stopp. Absolut. Mm. Där. Där ska vi få så att vi kan teleportera oss mellan sparrummen. Ja, vi har ju flera passcodes, Kaj. Oj. Ingen boss idag alltså. Nej. Ska det bli så? Verkar ju onekligen. Vi byter tillbaka. Ja. Ja. Kolla rummet där Hagge sa nej. Hagge sa nej. Konsent. Vilket rum var jag, sa jag nej i? Ja, det är under.
Ja. Det blir så att vi inte ska vara. Ja. Hanna. Hanna. Den kanske har laggat. Såklart. Är det här rummet som är som dig? Sorry Peter, vi hittar inget, om det nu var rätt rum. Ja, säg vad jag då. Igen. Så går vi tillbaka. Glaser. Driglauser. Laserolt. Dubbelmentale. Har vi varit in i det här blå rummet? Var det där vi sa, vad fan? Eller var det här? Det var där. Vi har inte varit in här. Nej. Sa han i förtvivlan, eller var det där vi upptäckte att vi skulle prata med dem? Jag börjar ha svårt att hålla isär vad vi har gjort och inte. Måste jag säga. För nu känns det ju som att vi borde... Det här är en viskstol. Ska jag... Ska jag säga vad här då? Gör det. Jag gör det. Även om vi har fullt liv. Typ. Down. Det här har jag nyss gått upp. Ja, det var väl här vi fick språkintroduktionen. Det var rätt. Ja, här fick vi språk. Men då har ni redan uppgraderat glitchvapnet. Då är det Edin som gäller. Ja. Men då är ju frågan att jag är ganska säker på. Men gå in där från höger. Okej. Okay. Istället. Ja. Ja. Har vi uppgraderat glitchvapnet alltså? Det minns inte jag. Nej. Vilket sätt upp det här steg? Jag vet inte, vi fick väl någon sån kryptisk jävla grej. Swish. Ja, okej. Okay. Ja. Tala i klartext, för fan. Lite böcker också. Jag får se hela rummet. I kommentar.
man kan glitcha tjockare väggar. Ja, alltså vad uppgraderingen gör tror jag vi har full koll på. Nej, jag minns. Det är bara det här gröna eller väldigt som är som oregelbundet. Ja. Det är det vi inte. Ja, det är det vi inte tar oss igenom. Ah, okay. Men jag hade glömt bort att vi hade fått en uppgradering på den vanliga också. Jaha. Nej, det kommer jag ihåg. Men varför sa du inte det då? Ja, men jag vet ju inte om vi har missat något utrymme, så att säga. Det kändes som att vi hade varit överallt där vi vara skulle. Glitchit. Är det hit? Glitchit. Eller? Jo. Nej. Nej. Nästa. Du ska högre upp. Nej, nästa. Högre upp. Högre. Du ska högre. Nu kommer det att dyka ner här. Så här. Här känner vi igen. Och så kommer vi till. Högre. Prästkragen. Här. Och jag tror att vi kommer få smaka på. Vill du smaka prästkragen? Kom hit. De känns inte lika hotfulla nu. Och så bara... Tada! Så tar vi skada som fan. Ja. Nej, här tar vi oss ingenstans. Nej. Jag menar det. Det är det jag menar. Så då tänker jag... Satsa på den här lava-grejen nu när vi har grejer uppgraderade. Där jag dog, där det faktiskt finns någonstans att ta vägen, än om det bara är en power-up. En power-up. Då ska vi se om man kan använda sig av den här genvägen här då kanske. Jo, det kan man. Det kan man alltid. Vilket kommer ta igen? Nu ska vi se. Man kan glitcha tjockare väggar. Ja. Men har vi fått. Wow! Var det den som kom? Va? Fan! Nu kan vi teleportera oss, Hagge. Vad sjukt. Ja. Tänkte stanna här nu då. Ja. Schysst. Thank you. Ska jag savea där kanske? Ah! Ja, nu kan vi ta oss runt snabbare. Det är så roligt att upptäcka grejer. Så här görs inte spel ofta längre. Allt ska skrivas i klartext och ja. Fans hans moster tutorial mania. Har du sett In the Game the Movie? Nej, jag har inte det. Då har du inte sett uppföljaren heller. Nej. Finns det en uppföljare? Ja, In the Game, the Movie, The Years After, eller The Year After, eller något sånt. Nu ska vi se. Det här är fel. Finns det någon genväg då dit som vi vill? För där pratar ju han nu. Ja. Vad heter han? Han som gjorde Fess. Ja, är det han som heter... vänta nu. Inte Jonathan Blow, utan... Sweary. Nej, han gjorde Dark Descent, Dark Dreams, Don't Die. Det går bara åt ett håll alltså. Men det finns en till. Ja. Ja, jag kommer inte ihåg nu. Jo, vänta. Phil Fish, precis. Heter han. Phil Fish. Och Phil Fish, han hade ju uttryckt sig lite dumt. Ja. Om japanska spel. Han sa ju, han fick ju frågan av en japansk spelutvecklare vad han tyckte om japanska spel. Uh-huh. Då hade han sagt någonting typ att they're all crap. Och vad han hade menat var ju att japanska spel idag, de är för handhållande. Ja. Yeah. Jonathan Blow hade ju också fyllt i det där. Visst var det Jonathan Blow som satt bredvid i panelen där?
tror det. Ja. Att dagens japanska spel, de är för handhållande. De... När man spelade första Zelda då var det inget. Nej, då slängdes man ut i en värld och sen fick man hitta saker själv. Medan idag ska man bli visad allting in absurdum. Och ja, så är det ju med det här spelet. Att man blir inte visad saker överallt. Nej, man får... Då blir det väldigt belönande istället när man hittar något nytt. Så är det. Och det är också... Man kan bli lite arg för att man avfärdar spelet som att jag vet minsann vad som kommer att hända. Ja. Och sen vet man inte det. Nej. Tänker jag spara här om det går. Brute force igenom. Då ska vi se. Så att jag är på rätt ställe. Så, vad har vi åstadkommit i det här avsnittet nu då? Jag hittade en tolk. Hittade en tolk? Upptäckt att det finns ett password system. Vi har fått en sån här sak. Ja, brown coat. Precis. Vi har levlat upp massor med vapen. Du har inte en jävla aning om vart vi ska. Vi har kartlagt vars vi inte tar oss vidare. Vi har börjat skriva en bok. Ja. Om vart vi inte tar oss vidare. Exakt. Kur. Kur heter numera bara kur. Och inte ens Q utan K. Nu tänker jag bara göra så här. Och alla dör. Så att jag kommer att ha fullt liv här. Där det dog. Och här är det lava. Så här långt har vi inte varit. Nej. Hit ska vi. Hit ska vi. Nej. Jo. För att få en sån här. Peace of fart. Power. Ja. Då är nog nästan 100% av den här kartan gjord. Har vi varit där uppe? Till höger här. Har du skrivit här. Något längst till höger på Absalom? Jag har inte skrivit någonting på Absalom. Jo, det har jag. Uppe till vänster i Superglitch. Ja, men nu är vi där uppe till höger där. Uppe till höger? Nej, inget till höger. Jag har inte skrivit. Nere till vänster, nere till höger, outforskat. Okay. Det är... Nu har vi klarat det. Kan stryka, stryka. Men det finns ingen penna längre. Har du supit bort penna? Jag har supit bort en penna. Det är en annan penna. Ja, men det är EU-penna det där, vet du. EU-penna? Jag var på EU-utbildning ju. Ska vi se. Utbildning i EU. Nej, medfinansierat av den europeiska unionen. Aha. Som att europeiska unionen skulle ha några egna pengar. Ja, det är ju våra pengar då. Ner till höger, utforskat, dö inte. Och sen har vi att konstatera att här uppe finns det dörr. Finns det dörr? Den finns dörr där. Finns dörr vi inte tar oss ner. Och jag glitchar mig av banan hela tiden och ramlar och bryter ben. En jävla gris. Kan du glitcha upp där? Jag borde väl. Men motherfuckers, yeah. Jag orkar inte med. Nej, jag märker det. Fuck you, fuck you. Jag har inte riktigt den där energi. Där kan du glitcha upp. Va? Där. Här. Nej. Nej. Rakt upp. Rakt upp. Rakt upp sidan. Fy fan. Genom vägen. Det går jättebra när det inte ska gå. Är det här verkligen det enda sättet? Nej, fan heller. För det är ju de här. Skicka med ett frimärke till mamma. Nej,
hate you. Jag kommer inte ta upp på ett annat sätt då. Jo. Oh, ja. Känns så himla konstigt. Jo. Fastnar i vinkelhat. Men helvete. Fastnar i vinkelhatet. Kronta gör skada. Jaså? Mm. Jag upptäckte det nu. Upptäckte du det nu? Mm. Mörsa på. Ja, ja, ja. En känsla av att det här rummet är det här där vi... Nej. Här. Känn mig inte bekant. Att det känns som att vi har varit här nog väldigt nyligt. Nej. Actually. Då är frågan. Ja, för att vi kunde inte ta oss in där. Nu kan vi det. Nu kan vi den. Vi upptäcker nya saker hela tiden. Nu får vi en röstförvrängare. Ja. Voice förvrängare. Range node. Or epic. Ooh. Nice. Okej, okay. Det går mycket längre. ställ dig på ena sidan så skjuter du till andra. Inte den. Typ den här. Nej. Vrangen. Ställ dig på den sidan och så skjuter du Vrange till andra sidan. Lite längre. Ja. Inte mycket längre. Okej. Okay. Det var ju bra. Men vi är inte framme där vi inte kunde ta oss tidigare än här. Nej. Just det, här har vi inte varit på jättelänge. Nej. Vi har bara varit här en gång. För att... Oj. Nej, vi har gått igenom här en gång till. Det började ju vara typ här som vi såhär... Att vi insåg att vi kunde inte ta oss tillbaka och allt det här tjafs. Säg vad vi är här. Shavet. Och vi... glitchhoppa. Glitchhop. Hur låter glitchhop? Glitchhop. Låter det som en dubstep? Upp i dörren. Okay. Här har vi varit. Ganska nyligen. Eller? Ja. Relativt var här jag tyckte att jag kände igen mig så jävligt. Fast att det var mycket längre fram än vad jag hade spelat. Där var det någonting som du inte kunde se. Här! Har vi inte varit. Nej, det har vi inte varit. Så här ska vi vara. Där uppe fanns en häftig grej. Så är det. Men... Okej, okay. Ska inte avfärda allt innan. Det är färdigt. Det blir lite jobbigt när det är... Ett nytt vapen? Ja. Fan vad coolt. Inertia på. Okej. Inte så dåligt. Vad gör den? Den skjuter igenom fiender. Den skjuter igenom. Men hur ska den då kunna skada dem? Den skjuter ju igenom. Hur ska den då kunna skada dem? Men helhet ju flera gånger. Jaha. Ja. Som sagt. Vi jobbar på vår 100% completion. Av Axiom Verge. Ja. Det går bra. Ja, däremot så vårat mål att försöka hitta vart vi ska går inte så bra. Ska vi gå till höger? Har vi varit här? Har vi verkligen varit överallt? Z. I Z. Ska vi måste... Vi går upp till
gå någonstans. Genvägen går vi upp till. Och så försöker vi se om vi... Var det verkligen fet mega stopp? Där uppe är en dörr och här nere är det dörrar. Vi provar Edin igen. Edin igen. Lyssna på Peter. Edin igen. Han har ju propagerat för detta. I flera timmar. Ja, men vi har inte sådär. Vi har ju hittat grejer. Det har ju känts belönande på något konstigt vis. Nej, nej. Upplösning på den här skärmen. Nej. Man ser pixlarna ganska väl. Eller inte bara ganska mycket väl. Väldigt väl. Nytt vapen alltså. Ett gömt vapen. Som vi inte egentligen kunde hitta förrän relativt sent. Faktiskt. Ja. Vi har fortfarande ganska många vapen att hitta. Ja, om vi ska anta att det går att hitta vapen. För att fylla hela rutan alltså. Jag tänkte längre än vad jag pratade. Om vi ska anta att det går att hitta vapen. Det är inte alltid helt säkert. Vi är ganska mycket snabbare rent att transportera oss nu än förr. Ja, ja, ja. Och då är det inte bättre än att vi ska upp någonstans. Vart ska vi? Den högre. Vi ska höger upp. Nu ska vi åka på huvud. Åka havve. Pretty cool. If you ask me, nu täcker vi kartan. Okej, det där var ju jävligt briljant gjort. Vad ska jag ducka för? Fucking stupid. Men det går ju bra ändå. Då sparar vi här istället. På en toalett. Jag tror det är snart dags att bryta. Ja, det är, om när jag dör, då bryter vi. Kommentar. Kommentar. Benny Hill. Ja. Rätt. Här är en dörr direkt som vi inte kan gå in. Nej. Glitch hop. Var är vi nu? Vi är Erebo. Ja, där har vi varit. Ja. Men det skiter jag i faktiskt. För det var här det var så här superjobbiga flygande matta. Ja. Nej, fienden är starkare igen, kan jag konstatera. Ta mig över här. Jo. Nej, oj, den där var ju vid liv.
så mycket. Nej, det var här vi inte kunde ta oss upp. Men du kan skicka en droidbot. Mm. Droidbot. Need to droid about it. Fast. Ja. Va? Nu kommer vi till nästa område. Nej. Men det där kommer... konstiga ljud. Här kommer den nästa boss. Mm. Då ska vi alltså ta oss upp. Ja. Men hur... Fan vad coolt. Vi glitchar sönder spelet. Ett glitch-spel. Alltså, det går ju, men det går ju inte. Men med hjälp av L1. Man blir ju mega... Då kan du peka snett upp. Swag, YOLO, bitches. Damn, inte... Ja, men då hade vi fått sluta spela. Fy fan. Excellent skills. Sorry. Jag är så trött. Men här är ju en boss. Ja. Fan vad bra. Vi har bossat i alla banorna. Då ska vi se. Ska den här få följa med? Blev det någon boss i förra avsnittet? Förra avsnittet? Ja, jag lyckades i Skorpionbossen. Jag minns inte att du har tagit någon boss. Och så du fick ju spela en boss förra. Ja, jag spelade boss. Vad tror vi? Vorangen. Och den där. Eller? Ja. Alltså, vi har inte haft användning av den där gröna på någon boss hittills. Nej, och så börjar vi den. Och den. All right! Nej. Okej. Fire away. Fire away. Det här är ju såna echo chambers. Nu tyckte jag bort text. Satan. Det här är ju Apetatanas. Trace is an aborted clone of Aethos. This is how I thought to make soldiers. Oh! Can't he be healed? It's too late, he's dying. He should not even have survived this long. Should not even survive this long. Should to kill. Clone. I'm Aethos. Ja. Ophelia, you're in my heart. You would be if you continued on as you were. But you were not one of these clones. Changed. So weird. Hundreds of years ago. Jag har inte fått någon klarhet vad de här stora maskin AI:erna är för något egentligen. Nej.
Eller varför de finns. Nej. Aethos kan ju vara någon slags hjälte. Mm. Okej. Det har varit lite för mycket sånt här nu ett tag, tycker jag. Nu är det en boss där nere. Ja. Nanogates! Som Watergate, fast nano. The Breach Attractor. Ja. Yeah. Mm, okej. Okay. Ska vi gå tillbaks in dit, eller? Ja. Tror att det händer något annorlunda den här gången? Ja. Seek and destroy. Yep. Är det en dörr här nere? Och så ska vi se vad som finns hitåt. Ingen dörr. Glitch hoppa. Skönt! En boss som inte var någon boss, fast... Ett bossrum, helt enkelt. Ja, du klarade ett bossrum. Woo! Jag har inte dött än. Nej. Är det här det riktiga bossrummet, man tror? Är det här det Breach Attractor? För att nu var ju... Bossen var ju snäll medan den elaka är ju här. Jaha. Ja. Det är så mycket. Ja. Men, ta grejen. You want the grey. Järnhalvan. Med pokéboll. Use. Require bomber. Vi fick bomber till slut. Om jag önskade. Ja. Som jag inte tänker använda just nu. Nej, för då förlorar vi våran bomb-ammo. Det är väldigt gigerskt. Oj, jag använde just den. För att PlayStations jävla dosa är sämst. It takes one to know one. Det är bättre än Xbox. Nej. Jo. Nej. Jo. Om man får ammo av bilen. Kan man... Oh my fucking god! Oh yeah! Fan vad nice! Ha! Glitcha sönder där också. Skjut sönder det. Funkar skitbra. Får man jättemycket ammo här. Du måste skjuta sönder det där också. Där kommer vi få fram en plattform så vi kan hoppa. Du ser dum. Tack.
Nu är vi här. Jag vet. Det var inte... Jaha. Men nu har vi då alla de här ställena. Ja. Superglitch-timma. Ja, 1, 2. Superglitch-timma. Superglitch-timma. Nu vill jag savea fucking direkt. Superglitch-timma. Ja, nu savear jag. Ska jag savea här i den här haunted save area igen? Ja, just det. Ja. Sen har vi ingen mer superglitch-timma. Nej, men det är ju ganska många. Som sagt. Common Tower, fuck vi. Nu är ni där. Ja. Ja. Shit. Och nu har vi kommit hit och här slutar vi för dagen, tycker jag. Ja, vi måste göra så här. Innan vi bryter måste vi väckt titla och se siffrorna. Yes, ja. Så att vi känner att vi har gjort någon slags... Vad hade vi för siffror i början av dem? Vi hade inte så många. Jag minns inte. 67% av kartan. Ja, och så spela 3:40. Är streamen 3:40 lång? Ja, där borde den vara. Jo, det stämmer. Nej, inte 3:40. 3:20 borde den vara. Ja, ungefär. Ja, men det ser bra 1,50. Ut. 1,50. 1,50. Ja, som sagt. Det var veckans Axiom Verge. 2 avsnitt har det blivit. Kommentarerna ger inte samma effekt när de kommer en minut efter. Nej, det var inte. Men det... Det, det är en konsekvens så. Vi får ta. Så då tackar vi från Fulspel. Ja. Den trogne Peter som har tittat. Ja. Och för detta maratonlir som till slut ledde till en... Ja. Stort genombrott. Stort genombrott efter att vi har varit ganska pessimistiska under kvällens gång här. Så att... Men... Ja, nu blir det inget för nästa vecka. Nej, nästa vecka då har vi glömt bort allt. Men nu har vi notes. Ja, i alla fall vart vi ska. Då ska vi se till att ha några riktigt schyssta karameller. Så vi ska smaska på.